Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Och Jens, dags för omstart efter uppehållet och Brynäs väntar, vad är för tankar? Det är ju sluttampen nu av säsongen. Vi har de här tre matcherna och Brynäs är en av dem. Och vi vet att det är ett bra lag, så det känns jättekul att vi får möta Brynäs nu inför ett kommande slutspel. Och vad vill du se från tjejerna under de här tre matcherna inför slutspelet? Ja, men det är ju att vi är påslagna i 60 minuter. Att jag vill spela, som jag har sagt många gånger, spela den hockey vi ska under längre perioder. Och det är dags att göra det nu. Och hur tycker du att uppehållet har varit? Du har haft många spelare väg på landslag. Nej, men det har varit bra. Vi har, som vi alltid gör, det är många spelare borta under det här breaket. Så att, då nöter vi på detaljer, passning och mottagning. Vi har nött enormt mycket på målskytte i föregående vecka. Så att, hoppas vi det ger lite resultat nu. Hur gör man för att spelarna ska vara igång redan från första matchen efter ett uppehåll? Nej, men det är ju att nu har vi tränat två bra träningar och nu är vi redo för matchen imorgon. Så att, det ska inte vara något problem. Och hur är läget annars i truppen rent allmänt? Den är jättebra, för alla är klara för spel imorgon.